för spelaren när han har 14 år och spelat på honom. Han kom att bli den största inom just saxofon i bebop. Han utvecklade improvisationer väldigt mycket i den stilen. Thank you.
Vi kör vår sista låt här. Sen efter det så går det bra att gå på fika och så vidare.